Ser du? Ja. Hur det rör sig. Nu är jag inte rädd, för det känns som att vi inte där än kanske med tekniken att chip hackas på det sättet. Och nu använder jag det bara till mitt jobb och mitt gym. Men i framtiden kanske man får tänka en gång till. Men då kan jag alltid ta upp det.